Härnösand. Det är ju väldigt fint här. Jag har varit här 3 gånger nu. Det är alltid kul att komma hit. Det tycker jag verkligen att det är kul att komma till Härnösand igen och spela på Metropol. Väldigt kul är det att komma hit och spela. Ja. Jag åker hem om 2 dagar. Det är ju synd. Man längtar tillbaka då när man inte är till Härnösand. Oh ja. Härnösand. Här samlas människor och umgås och gör uppror. Och handlar mat som de har marknad och sånt. Jag kan läsa lite boken nu. Du tror att... Men det är fortfarande, jag tycker att det är så stappligt såhär på just du pa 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 pa, du vet den, just då, jag vet thank you.
soft. Ja. Vad så? Skitsoft. Vad? Gigget var väldigt soft. Vilket? Det vi spelar. Vart var det? På Metropol. Vi går. Ja, nu går vi till Härnösand. Han är kvart över 11. Vad ska vi göra nu? Ja. Ja.